Jag säger hej till Sofia Meijer från Bolagsverket och Marie Nilsson från Skatteverket. Ni ska prata om valet av företagsform och vad det innebär. Men om vi börjar från början, vilka företagsformer finns det? Ja, det finns ju lite olika företagsformer att välja mellan. Bland annat aktiebolag, enskild näringsverksamhet, handelsbolag och kommanditbolag. De vanligaste företagsformerna, vad jag har förstått, är då enskild näringsverksamhet och aktiebolag. Och vad skiljer de åt egentligen? Ja, det är ju de två vanligaste och det är de vi kommer fokusera på idag. Men om vi börjar med enskild näringsverksamhet. Om det är bara du själv som ska starta ett företag, då kan du välja enskild näringsverksamhet och då är det du ensam som är ägare och det är du själv som driver och ansvarar för företaget. Och hur fungerar då enskild näringsverksamhet, om du går in lite mer på det? Ja, så när du startar en enskild näringsverksamhet, då blir ditt personnummer företagets organisationsnummer. Ditt för- och efternamn, det blir företagets namn om du inte själv aktivt väljer att registrera ett annat företagsnamn. Så om jag har då enskild näringsverksamhet så blir jag och företaget en och samma person, kan man säga? Ja, precis. Och det är just då eftersom ditt personnummer är organisationsnumret. Och du har ju ett personligt ansvar för företagets ekonomi och därför kan det också vara bra att separera företagets ekonomi från din privata ekonomi med till exempel olika bankkonton och hålla bra koll på bokföringen. Hur är det med startkapital för enskild näringsverksamhet? Det är ju ett uttryck som florerar mycket. Från Bolagsverkets sida finns det inget krav på startkapital för en enskild näringsverksamhet. Marie, vad gäller hos Skatteverket när man startar en enskild näringsverksamhet? Men precis som Sofia sa här så blir ditt företag registrerat i ditt namn. Och det är ditt personnummer som blir företagets organisationsnummer. Och när du ska registrera dig, då gör du det enklast via verksam.se. Just det, det är på verksam.se du hittar information och tjänster från flera myndigheter när det gäller det här med att starta och registrera. Men hur gör jag då praktiskt för att när jag ska registrera min enskilda näringsverksamhet? Först och främst så behöver du logga in på verksam.se och det är där du hittar Skatteverkets tjänst som du ska använda för att ansöka om att bli godkänd för F-skatt. Och i de absolut flesta fallen så ska du också registrera företaget för moms. Och sen kan det vara så att i vissa fall så behöver du också registrera företaget som arbetsgivare. Okej. Vad menar man med det då egentligen? Ja, alltså är det så att du ska anställa någon annan i företaget, då behöver du registrera företaget som arbetsgivare. Och då menar du själv att jag inte själv är anställd i företaget, utan det är om jag anställer fler? Ja, precis. För har du en enskild näringsverksamhet så kan du själv aldrig vara anställd i den. Hur funkar det då rent skattemässigt? Ja, alltså man kan ju säga så här att istället för att betala skatt på en lön så betalar du skatt och egenavgifter på företagets överskott. Och det här är ju då intäkterna minus kostnaderna. Och det här gör du genom att du ska helt enkelt lämna in uppgifter om företagets resultat i en särskild bilaga tillsammans med din egna inkomstdeklaration. Jag förstår. Vi ska ju gå in på det här med skatter och moms och avgifter lite senare. Så vi återkommer till dig, Marie, om det i ett annat avsnitt helt enkelt, för att det är mycket information. Sofia, du sa ju tidigare att man inte aktivt väljer att registrera ett företagsnamn så att det automatiskt blir för- och efternamn. Men om jag vill ha ett företagsnamn då? Ja, så vill du registrera ett företagsnamn till din enskilda näringsverksamhet, då gör du det på verksam.se på Bolagsverkets tjänst. Och det finns vissa krav för att få ditt företagsnamn registrerat och på verksam.se så hittar du ett helt webbinarie om det som du kan titta på om du vill veta lite mer. Verksam.se, till företag från myndigheter.